Löwensköldska ringen av Selma Lagerlöf, del 8. Marit. En höstdag, ungefär 30 år efter det märkvärdiga tärningsspelet vid tingshuset, satt Marit Eriksson på sin trappa i Olsbyn. Hon stickade på ett par vantar som hon tänkte ge till ett litet barn, men hon kunde inte komma på vilket mönster hon skulle använda. Hon gick in för att leta efter ett plagg som hon kunde sticka efter. Längst ner i en kista hittade hon en luva som var mycket vackert stickad. Hon tittade länge på luvan. Den hade en stor färgglad tofs, och där hade malen varit framme och ätit. Marit skakade luvan och tofsen ramlade av. När hon tog upp tofsen såg hon att en blänkande ring var fastsydd inne i tofsen. Hon behövde inte läsa inskriften för att förstå vad det var för ring hon höll i. Hennes hjärta höll på att brista. För denna rings skull hade hennes far, hennes farbror och hennes älskade Paul fått mista livet. Och nu skulle hon hitta ringen i Pauls luva. Hur hade ringen hamnat där? Hade Paul vetat om det? Nej, sa Marit till sig själv. Det kunde inte vara möjligt. Hon minns det som igår, hur Paul hade kastat luvan högt i luften när han hade trott att både han och Ivarsönerna skulle bli frikända. Hon mindes också dagen då beskedet kom från kungen. Alla skulle anses vara lika skyldiga och därför skulle alla avrättas. Marit hade varit där. Hon ville att dessa tre som hon älskade skulle veta att det fanns en människa som trodde på dem och sörjde över dem. Paul hade varit den första att hängas, och när det var klart hade prästen lämnat luvan till Marit med en hälsning från Paul att han tänkte på henne i sin sista stund. Hade Paul skickat luvan om han visste att ringen satt fast i den? Nej, det var omöjligt. Var kom ens mössan ifrån? Paul hade aldrig tyckt om de grå kläderna Marit vävde åt honom och de andra. Han ville helst ha färg och luvorna skulle ha en stor tofs. Paul tyckte säkert mycket om den här luvan, tänkte Marit. Hon tänkte tillbaka på dagen då de tre männen fann Engelbert. Männen hade bestämt sig för att bära ner Engelbert till byn. Paul hade dröjt sig kvar för att betrakta Engelberts luva. Den hade så många färger och ett invecklat mönster, och Paul hade känt ett sånt begär efter luvan, så han tog helt enkelt och bytte sin egen mot Engelberts. Men Engelbert hade sytt in ringen i tofsen. Så måste det ha gått till, tänkte Marit. Hon la ringen i kistan och tog med sig luvan ut i solen. Märta, sa Marit till pigan. Skulle du kunna hjälpa mig med mönster till en mössa? Hon höll fram mössan så att Märta kunde se den. Var har du fått den ifrån, sa Märta förvånat. Den har legat i min kista i många år. Hur så? Jag stickade en sådan åt min bror Engelbert, och jag har inte sett den sedan den dagen han föll. Den kanske ramlade av honom och någon dräng hittade den i skogen, sa Marit. Du behöver inte hjälpa mig om det känns obehagligt. Märta tog luvan och sa att Marit skulle få mönstret imorgon. Nej, gör det inte om det plågar dig, sa Marit. Ingenting plågar mig om jag får göra det åt dig, sa Märta. Marit hade gett Märta jobb hos henne sedan Märtas far och bror gått bort, och Märta var så tacksam. Marit hade fått gården efter sin far, men hon hade varit tvungen att gifta sig för att kunna behålla gården. För att slippa detta hade hon gett gården till ett av sina syskonbarn. Det enda hon bad om var att få bostad och underhåll för resten av livet.
Hon hade aldrig ångrat sig. Marit kände hur ilskan kokade i henne. Varför hade inte baronen låtit leta igenom Ingilberts kläder bättre? Så hade 3 oskyldiga män fått leva. Marit tänkte först gå till prosten och berätta. Men tänkte sen att folk kanske ändå skulle tro att de 3 var skyldiga. Om någon skulle beskriva Marit så skulle de förmodligen likna henne vid en nunna. Hon var blek, nästan gul i hyn och inte en rynka. När Marit stod i sina tankar kom 2 pojkar springande. Den ena var sonen i huset, Nils. Marit, sa Nils, det här är Adrian från Hedeby. Jag råkade ta sönder hans luva. Skulle du kunna hjälpa oss att laga den innan han går hem? Detta måste vara Guds tecken, tänkte Marit. Lek ni en stund på gården, sa hon. Jag är snart klar. Hon stängde dörren och satte sig och lagade Adrians luva.